Jag heter Herman Lindqvist och jag ska läsa kapitlet som heter Lützen. När vi kommer in i boken har det 30-åriga kriget pågått några år. Gustav II Adolf och den svenska armén har haft stora framgångar i Tyskland. Det är sent på hösten år 1632, vintern är nära och då måste arméerna gå i vinterläger. Men in i det sista försöker Gustav Adolf och hans motståndare lura varandra till en avgörande drabbning. Och nu trodde sig Gustav Adolf ha chansen. Den 8 oktober vände Gustav Adolf därför norrut igen och tvingade armén till en av de hårdaste marscher den någonsin genomfört. Vägarna var uppblötta av höstregn och sönderkörda av kanonlavetternas tunga hjul och sönderhackade av tusentals hästhovar. I vanliga fall förflyttas en så stor armé sällan mer än 4 kilometer per dygn. Nu blev det 4 mil om dagen. Den 31 oktober var kungen och huvudstyrkan framme vid Naumburg, 5 mil från Leipzig. Förstärkningar väntades från Brandenburg och Sachsen. Wallenstein, som hade väntat några veckor på ett svenskt anfall, hade tröttnat på att vänta. Han sände en del av sin styrka under Pappenheim till Halle för vinterläger. Själv slog han sig ner med resten av armén i staden Lützen, några mil därifrån. Gustav II Adolf insåg att detta var det gyllene tillfället att en gång för alla krossa Wallenstein. Han beslöt att omedelbart gå till anfall. Klockan 4 på morgonen den 5 november bröt armén upp för att marschera mot Lützen. Efter några timmars marsch stötte svenskarna på en liten kejserlig trupp som placeras vid en by. Den sköt genast 3 varningsskott med kanon. Skott som Wallensteins armé hörde. Nu var överraskningsmomentet borta. Wallenstein kallade tillbaka sina trupper från alla håll. Under tiden fortsatte den 20 000 man starka svenska armén sin marsch framåt. Men det gick trögt eftersom marken var våt, fälten uppblötta. Trupperna fastnade i leran. De hann inte ända fram till Lützen den dagen utan tvingades övernatta i novemberkylan och regnet på fälten intill staden. Hela natten brann eldarna inne i Lützen. De svenska soldaterna slog läger där de kunde i gyttjan. Kungen sov i en vagn. Då gryningen kom låg en tät dimma över området, förstärkt av röken från delar av Lützen som Wallenstein hade satt i brand. Den svenska armén höll morgonbön. Man sjöng "Vår Gud är oss en väldig borg" och "Förfäras ej du lilla hop", fast de flesta sjöng på tyska. "Versage nicht du Häuflein klein". Kungen talade till trupperna på svenska och tyska. Då striden skulle börja red kungen på en ny, utvilad häst. En svartbrun, kraftig springare, Streif, som han hade fått i gåva strax innan. Skottskadan från Polen ömmade fortfarande, så han bar inget bröstharnesk. På huvudet hade han sin bredbrättade hatt, aldrig hjälm. Vid 11-tiden satte sig armén i rörelse mot Lützen, som nu brann över hela horisonten. Mellan staden och svenskarna löpte en landsväg där Wallenstein lagt rader av musketskyttar i diket längs landsvägskanten. Staden Lützen låg till vänster och den kejserliga armén var utspridd 1 kilometer ut från staden. Nära Lützen låg en kulle med några kvarnar och där stod kejsarens artilleri. Kungen red framför den högra kavalleriflygen. Bakom honom kom Torsten Stålhandske med de finska ryttarna. Centern leddes av Nils Brahe med de nationalsvenska och finska regementerna till fots. Trummorna virvlade, trumpetsignalerna hördes. Så dånade det svenska kavalleriet fram. Wallensteins artilleri öppnade eld och så var drabbningen igång. När det väl skett är det mycket lite som kan ändras eller förhindras eller grupperas om. Allt rullar på tills en deras sidan är krossad. Tumultet var totalt. Dimmorna tätnade. Hela tiden sköt bägge sidors artilleri rakt in i leden. Vid 12-tiden hade huvuddelen av den svenska armén korsat vägen mot Lützen. Kejsarens infanteri drevs bakåt.
Just då tätnade dimman ännu mer. Och då dök Pappenheims ryttare upp med förstärkningar. Med skrik och raseri kastade sig Pappenheims kroater in i striden. Gustav Adolf fanns med hela tiden mitt i striden. Han kom över vägen han också. Kanske var det hans snabba häst, kanske hans dåliga syn, för han var mycket närsynt. Men han kom i alla fall, bara eskorterad av sina närmaste, för långt ifrån huvudstyrkan och rakt in i en fiendehop. Han sköt av sina pistoler och gick i närstrid. En katolsk korporal uppfattade att kungen var en hög officer och gav sina musketerare order om att skjuta på den fine herren. Kungen träffade strax ovanför vänster armbåge så att benpipan gick av och stack ut. Samtidigt fick hästen ett skott i halsen så att den blev svår att styra. Kungen steg av hästen och fick såret omskött. Efter en stund satte han sig upp igen och ropade att det inte var någon fara. Han fortsatte framåt. Hästen började galoppera. Såret i armen släts upp igen. Kungen måste haft svåra smärtor och fick svårt att styra hästen. Han blödde ymnigt. Kungen bad sina närmaste om hjälp. Han ville dra sig åt sidan för att vila. Men de kom då rakt in i en hop fientliga ryttare. En av dem kände igen kungen. Han red upp bakom Gustav Adolf och sköt ett skott i höger skulderblad. Så nära att kylret svartbrändes av pistolmynningen. Hästen ryckte till. Kungen föll av. Hästen sprang med tom och blodig sadel i vild galopp tillbaka mot de svenska leden. Kungen låg sårad på marken. En ung page försökte få upp den blödande kungen på en ny häst, men han orkade inte lyfta den tunge mannen. Då kom några kurassiärer förbi. Det var bepansrade ryttare i elittruppen. De frågade pagen vem den sårade var. Pagen svarade bara att det var en hög officer. Kurassiärerna hugger då ner pagen med värjan. Han blev liggade som död på marken. De frågade då kungen vem han var och han svarade med matt stämma: jag är kungen av Sverige. De försökte släpa honom med sig som fånge men orkade inte. De sköt då en dödande kula genom kungens huvud och stötte ett svärd i bröstet på honom. Klockan var då mellan 1 och 2 på eftermiddagen. Pagen som då fortfarande levde bevittnade detta. Vid den tiden kom kungens tomma häst med de avfyrade pistolerna i hölstren springande in i de svenska leden. Alla förstod att något allvarligt hänt. Under tiden plundrades kungens lik av kurassiärerna. De ryckte av honom hans riddarkedja i guld och tog av honom vapenringen. Sen kylret, stövlarna, lederstrumporna och byxorna. Kvar fanns bara 3 nedblodade skjortor. Kroppen lämnades liggande på mage med ansiktet mot marken. Den sista plundraren högg ett sista hugg med svärdet i ryggen på den redan döde mannen. Då kroppen så småningom balsamerades hade den 9 sår. 5 skott, 2 i huvudet, 2 eller 3 hugg och 1 sting. På livrustkammaren i Stockholm kan man idag se kungens 3 blodiga skjortor, men också hans kyller som så småningom kom tillbaka till Sverige från Österrike. Även kungens häst Streif står uppstoppad i livrustkammaren. Samtidigt som kungen stupade och blev plundrad pågick slaget, och då svenskarna fick veta att kungen var död fortsatte striden med förnyad intensitet. Gång på gång erövrades Wallensteins kanoner, bara för att gå förlorade igen. Sent mot kvällen var bägge sidor utmattade. Förlusterna hade varit mycket stora. Wallenstein gav då order om kontrollerad reträtt. Det var ingen flykt. Men eftersom svenskarna fanns kvar på slagfältet anses Sverige ha vunnit även detta slag, trots att kungen var död. Det skulle ta 1 månad och 1 dag innan nyheten nådde Stockholms slott. Beskedet kom med ordinarie post. Kungens lik hittades dagen efter drabbningen. Liket balsamerades och fördes i en högtidlig och mycket omskriven långsam procession upp till Sverige. Kistan låg sedan nästan 1 år på Nyköpingshus,
innan begravningen kunde äga rum den 22 juni 1634 i Riddarholmskyrkan i Stockholm, mer än 1,5 år efter slaget vid Lützen. Oftast har man skylt den långa väntetiden på den hysteriska drottningen som inte ville lämna ifrån sig liket. Men det är bara en liten del av sanningen. Huvudskälet var att det tog så lång tid att förbereda allt för en riktig imponerande stormaktsbegravning. Gustav Adolf var ju sin tids största protestantiska hjälte och hans begravning måste bli den dittills största i Sveriges historia. Pengar måste skaffas från utlandet genom försäljning av kopparplåtar. Begravningsflaggor broderas och så vidare. Gästerna måste hinna fram från rikets alla hörn. Skulle utländska dignitärer inbjudas? Aldrig har det gråtit så mycket offentligt i Sverige som då budet om Gustav Adolfs död nådde hemlandet. Det är historiskt dokumenterat. I riksrådsprotokollet står det att, citat, rådet tillbrakte hela dagen i gråt och klagan. Och då ständerna sammankallades och riksdrotsen Gabriel Oxenstierna reste sig och sa, konungen är död, brast hela församlingen ut i en sådan jämmer att ingen kunde höra något mer av riksdrottens anförande. Efter en stund kunde han fortsätta. Konungen är död, upprepade han inledningen på sitt tal, varpå de högljudda sorgeutgjutelserna brakade loss en gång till så att han blev tvungen att göra en lång paus. Skotten Jakob Spens, som var kungens vän och svensk friherre med den ovanliga dubbelpositionen att samtidigt vara svenskt sändebud i London och engelskt sändebud i Stockholm. Han blev så gripen vid sorgebudet att han föll död ner. Det gjorde också den gamle greven och förre drottsen Magnus Brahe. Axel Oxenstierna var förmodligen den som fick anstränga sig mest för att behålla sitt lugn. Fast han efteråt berättat att dödsbudet gav honom hans livs första sömnlösa natt. För sin inre syn såg han antagligen möjligheten att allt han och kungen byggt upp under de senaste åren nu skulle raseras. Det fick inte ske. Då gryningen kom hade han sin egen plan klar för hur Sverige skulle räddas. Han skulle själv inta en central plats i denna operation. Han sände brådskande instruktioner upp till Stockholm, ett slags kungligt testamente. Det var planer, skisser, instruktioner och order om hur kungen ville att allting skulle ordnas. Visserligen hade ingenting undertecknats av kungen själv. Allt var Oxenstiernas ord. Men så stark var Oxenstiernas ställning att ingen som bevistade riksdagen 1634 i Nyköping betvivlade att han återgav exakt vad kungen velat. Oxenstierna skickade en helt färdigskriven regeringsform, Sveriges första, som han påstod kungen hade godkänt. Det var en stormig och bråkig riksdag i Nyköping. Bönderna opponerade sig mycket mot de fortsatt höga krigsskatterna och många var misstänksamma mot den nya riksdagsordningen som Oxenstierna lade fram. Undra på det. Förmyndarregering, kriget avslutas. Den bara 6 år gamla Kristina utropades till drottning. Så länge hon var barn skulle riket inte styras som förr i liknande situationer av en förmyndare utan av de 5 höga riksämbetsmännen tillsammans, cheferna för var sitt kollegium. Landet indelades samtidigt i landshövdingedömen, 11 för Sverige förutom ståthållarämbetet i Stockholm plus 5 landshövdingedömen i Finland. Provinserna på andra sidan Östersjön blev guvernement. Detta betydde i praktiken att det var Axel Oxenstierna i egenskap av rikskansler som blev högste chef. Vid sin sida hade han sina nära släktingar som brodern Gabriel som var riksdrotts och kusinen Gabriel Bengtsson Oxenstierna som var riksskattmästare. Bland de 20 övriga riksråden fanns inom några år rikskanslerns son Johan Oxenstierna, kusinen Bengt Oxenstierna som kallades Resare Bengt, som blev generalguvernör i Baltikum, brorsonen Gustav Oxenstierna, brorsonsonen Gabriel Oxenstierna och slutligen kanslerns yngre son Erik, som så småningom skulle överta rikskanslerposten.
Under varje år fram till Axel Oxenstiernas död 1654 var minst fyra Oxenstiernor riksråd samtidigt. Ett stort antal andra Oxenstiernor innehade dessutom de högsta ämbetena strax under riksrådsnivå, som generalguvernören över Ingermanland, Ture, krigsrådet Åke och landshövdingen Erik Oxenstierna. Axel Oxenstiernas egen syster blev ansvarig för den unga drottningens uppfostran. Till familjekretsen hörde också alla av familjerna Horn, Gustav Horn gift med Axels dotter, Bonde, Bjälke, Båt, Natt och Dag, De la Gardie med flera, som genom giftermål var släkt med Oxenstiernorna. Man kan med andra ord se Sveriges riksråd och högsta styrelse som en regerande oxenstiernsk släktförening. För att Axel Oxenstierna skulle kunna sitta kvar i Tyskland, och det gjorde han 3 år till, och styra Sverige därifrån, tyckte han att det var nödvändigt för honom med denna för dagens Sverige totalt främmande ordning med hans egna bröder och nära släktingar placerade på de viktigaste ämbetena. Alla höga tjänstemän gjordes ansvariga och skyldiga att en gång per år redogöra för sina räkenskaper och sin verksamhet. Missbruk kunde tas upp i den nya domstolen Riksrätten. Axel Oxenstierna var nu i 50-årsåldern vital och ständigt verksam. Ingen svensk ämbetsman har någonsin haft så stor makt över krig och fred som han. Han styrde en stor del av Tyskland. Han förde befälet över trupperna på kontinenten. Han hade kontroll över hela kusten av Mecklenburg och Pommern, fästningar i Brandenburg, alla biskopsdömen och kyrkogods i Franken, Schwaben och vid Rhen samt en del av Pfalz. Han kommenderade trupper i Elsass, Schwaben, Bayern, Franken, Sachsen och Schlesien. Han som fortfarande bara var friherre till Chimito ledde och beordrade de rang- och titelmedvetna tyska hertigarna och kurfurstarna. Själv nöjde han sig med titeln excellens. Han levde för och njöt av att administrera, planera och påverka allt som skedde. Han hade makten och han var fascinerad av själva administrationen. Han var Sveriges version av kardinal Richelieu eller Spaniens hertig Olivares. Bägge kraftfulla män som styrde sina riken över minderåriga och sidosatta monarker. Hans första drag i Tyskland efter kungens död var sammankallat till mötet i Heilbronn i mars 1633, dit en lysande samling furstar och ombud för städer och furstendömen infann sig med representanter från Frankrike, Nederländerna och England. Efter en månads häftiga intriger och långa samtal på latin enades alla om att Oxenstierna skulle utses till ledare för ett fast förbund av de deltagande furstarna och städerna som skulle våga, som man sa, liv och förmögenheter för att försvara de tyska friheterna tills den evangeliska tron var tryggad och Sverige fått kompensation för alla utgifter och uppoffringar. Oxenstierna lyckades vältra över alla kostnader för det kommande krig på de berörda staterna och få sig själv utropad till huvuddirektor för operationerna. Han hade armé på 85 000 man under sig och hade sålunda blivit en av Europas absolut mäktigaste män. Samtidigt hade han lyckats skära ner Sveriges egen fysiska insats. En stor del av trupperna kunde skickas hem. Utskrivningarna i byarna hemma blev färre och krigsskatterna minskade. De tyska kurfurstarna ville göra Oxenstierna till kurfurste av Mainz. Han som styrde över dem skulle i alla fall vara deras jämlike. Det svenska riksrådet accepterade förslaget, dock först efter en del avundsjukt gny, och rikskanslern bad sin bror att sända ner till Tyskland, citat, mina barns 16 anor, 8 på min och 8 på min hustrus sida med namn och vapen. Hustrun hette Anna Åkersdotter Båt. Allt var klart för upphöjelsen. Samtidigt talades det i samtida brev och dagböcker mycket om att han ville se sin äldsta son gift med drottning Kristina. Rikskanslern siktade alltså mycket högt för sig och sin familj. Och varför inte? Hans förfäder hade ju varit riksföreståndare på 1400-talet och regerat Sverige. Varför skulle inte hans söner kunna gifta sig med en kungadotter? Han var för övrigt själv redan släkt med Vasaätten. Hur det gick sen
och allt annat som hände i Sveriges historia från forntiden till och med andra världskriget berättar jag i boken. Den är inläst av min gode vän Stefan Karlsén som har fått mycket fina recensioner för sina inläsningar. Lyssna på honom. Du har nu hört Herman Lindqvist läsa ur sin egen bok Historien om Sverige, från istid till framtid. Vill du lyssna på hela boken finns den nu att köpa på Statoil-stationerna. Trevlig lyssning och kör försiktigt, hälsar vi på Statoil.